Ibland står man inför situationer som förändrar både livet och ens ekonomiska förutsättningar. Hur ska man tänka och hur kan man planera sin ekonomi för att vara förberedd när livet händer? Jag heter Mova Tyborn och du lyssnar på Pengapeppen-podden. Med oss idag har vi den ensamstående mamman från Boden som varje dag vägleder och peppar människor till att ta tag i sin ekonomiska situation. På Instagram går hon under namnet Framtidsgurun. Välkommen till Pengapeppen! Sandra Karlsson. Tack snälla! Kul att få vara här. Jätteroligt att ha dig här. Jag skulle vilja börja och prata lite om dig. Vem är du? Ja, eh, som du sa, eh, ensamstående småbarnsförälder till mina två små flickor, eh, fem och sex år. Bor i Boden, väldigt högt upp norr i Sverige, eh, i ett hus där. För några år sedan så blev du ensamstående med dina två tjejer. Eh, och I den situationen så är det ju många som kanske inte känner att de får pengarna att räcka riktigt lika långt som när man bodde tillsammans med någon annan. Hur påverkade det dig och ditt liv och din ekonomi? Ja, det blev en väldigt stor skillnad just ekonomiskt, att gå från två inkomster till en inkomst mm. och som bibehålla i princip samma utgifter med bostad, och bil, och mat och så vidare. Mm. Det är en omställning. Men någonstans har jag haft det i åtanke att alltid se till att ha då buffert och ha lite framförhållning till saker när livet händer. Mm. Men det är tufft emellanåt, speciellt då när man har då de här peakmånaderna, kvartalsvisa fakturor till exempel. Men då brukar jag ha en strategi till exempel att lägga undan då en viss summa pengar varje månad, så man har då ett jämnt flöde av utgifter. Så mycket av det jag gör handlar om planering och alltid ligga steget före. Så du jobbar helt enkelt eh, aktivt med ja. att budgetera? Mm. Många tycker att det kan vara lite eh, klurigt kanske och, och till viss del också kanske lite eh, tråkigt att mm. eh, göra en budget. Mm. Det låter ju ganska krast. Har du hittat sätt för att göra det lite roligare? Ja, alltså jag är en sån här Excel-nörd, mm. eh, så jag har faktiskt tagit fram en egen budgetmall som har automatiska uträkningar på då mina utgifter och inkomster som jag blippar in då manuellt. Och då har jag som backtrackat och ser ungefär vad lägger jag på... Hur mycket pengar lägger jag till exempel på mat, på bil? Så man får någon slags uppfattning, ja, men så här mycket pengar går åt under ett års tid. Så det är egentligen mitt tips att gå tillbaka, gör ett kontoutdrag vart försvinner mina pengar egentligen? Och det behöver inte vara svårt, eller ja, tråkigt kanske, en liten stund, men man har så mycket igen det sen. Mm. Idag finns det ju, de, många banker erbjuder ju också en översikt över ekonom, liksom, vad du spenderar dina pengar på. Eh, så det du gör är egentligen att ta den, den datan och, och stoppa in i ett eget ark. Exakt. Ja. Eh, och om man inte är så duktig på Excel, eh, så kanske det går lika bra att göra det på papper. Det går jättebra, men jag brukar erbjuda också min mall gratis till mina följare till exempel. Så det är kostnadsfritt, det, mm. det kostar inte en krona. Eh, så det är bara skickar ni ner på så får ni den gratis. Fantastiskt, ja. jättebra. Om man utgår ifrån från din budget, då, vad lägger du mest pengar på? Absolut bostaden, speciellt nu när man ser då, eh, räntorna som pikar, Jag har ju rörlig mm. ränta till exempel mm. på mina lån. Förvisso fast elavtal, men mm. Det löper också ut så successivt, så att mm. där ser jag en, en stor pott mm. eh, försvinna. Ofta pratar man ju om fasta utgifter och sen de här utgifterna som, som man kanske får för att man vill göra saker. I dagens läge när det är lite, lite tuffare ekonomiskt klimat för många, eh, så har ju faktiskt många människor sett just de fasta utgifterna öka. Mm. Eh, upplever du att du får mycket frågor runt det här. Hur kan man sänka sina fasta kostnader? Hur tänker du? Ja, är, men det, det får du jag ändå ganska mycket just kring bolåneräntorna och hur man ska tänka mm. och, och så vidare. Vad, vad är det bankerna egentligen tittar på? Mm. Uh, och jag tycker inte ibland att själv att det är en självklarhet där man kan få olika besked från olika banker, även om det är som samma förutsättningar. Så mitt tips är egentligen att kolla runt, jämför och beställ ett sånt här amorteringsunderlag. För ibland kan det få fart på ens egna bank. Oj, nu är det en, en, en kund som vill då lämna. Ja, men nu kan vi ge då förmånlig ränta till exempel. Mm. Och kan man inte erbjuda, då finns det oftast andra banker som är villiga att, att de flyttar över deras lån. Det pratas väldigt mycket om det här att man ska, ska vara lite otrogen mot just sin bank. Ja, det är bra. Att man, kan, ja. <laughs> att man kan spara en del pengar på det. Mm. Du, du nämnde amorteringsunderlag. Vad mm. är det? Egentligen en återbetalningsplan, kan man säga, väldigt förenklat. Mm. Det är lånen. Många har sett sina lånkostnader öka. Det pratas ju väldigt mycket om inflation om att vi kanske är på väg in i en lågkonjunktur. Det är begrepp som för många kanske är lite kluriga. Hur skulle du enkelt förklara vad det innebär? Jag skulle säga väldigt förenklat förklara om man nu tänker på inflation till mm. exempel att du får mindre saker för samma pengar. Mm. Alla har ju gått på Ica eller Willys eller Lidl och så vidare. Mm. Man får mindre varor i sin matkasse för samma hundralapp helt enkelt. Mm. Väldigt, väldigt förenklat förklarat. Pengarna försvinner snabbare. Mm. Och då är det ju kanon att jobba lite extra med sin budget. Och ja, Koll. Precis, återigen, allting handlar mycket om planering. Jag brukar till exempel, nu kopplar du mm. mot inflation och matvaror, mm. jag brukar upplysa mina följare till exempel, att kolla på kampanjer som kommer ut, reklam brukar man mm. säga, men vad all reklam så att mm. du inte konsumerar för mycket? Jag vänder på och säger, okej, okay, titta på mm. vilka kampanjer som finns, okej, okay, det, var, det var bra pris på kyckling, anpassa då måltiderna inför en sån kampanj till exempel. Och bunkra såna livsmedel som du kan frysa in till exempel. Mm. När det är extrapris, jaga röda prislappar i mataffären. Jo. Ja! <laughs> ja men det är väl jättebra. <laughs> eh, du har ju ganska små barn, vi var inne på det, dina tjejer är fem och sex år. Eh, pratar du om pengar med dem? Ja, faktiskt på ett väldigt, väldigt enkelt sätt från en fem och en sexåringsperspektiv. perspektiv. Och då är det att jag har dummat ner så mycket jag bara kan i pengar för det är ju ganska fiktivt för dem. Mm. Eh, och, och den kopplingen de får se eller det de får höra egentligen att på nere nu att de har gjort någonting som har gjort att en, en pryl har gått sönder med flit. Och då pratar man då om pengarnas värde. Man får ingenting nytt bara för att man har haft sönder någonting. Eller att kopplingen att varför jag till exempel åker till jobbet varje dag, att de förstår att pengar är ingenting som bara kommer eh, helt plötsligt, att det finns ett syfte att vi åker ifrån varandra på morgonen för att sen komma tillbaka eh, så att vi kan betala mat, vi kan gå på Leos, vi kan hitta på roliga saker, vi kan köpa nya kläder. Så på ett väldigt, väldigt enkelt sätt. För blir det för tråkigt så är de någonstans någon annanstans i yttre rymden. Mm, för att återkoppla till det du sa, pengar är ju ganska abstrakta idag. Det är väldigt få som använder sig av kontanter. Det är också få butiker som accepterar kontanter. Um, när jag växte upp så fick man ju sin veckopeng i just uh, mynt eller mm. sedlar om man hade tur. Um, har dina barn veckopeng? Inte än. Nej. Hur Men, tänker du runt det? När tror du de är redo? Alltså ja, det är väl någonstans där har jag tänkt kring 6-7 års åldern. Mm. Eh, men det där är lite hur långt är ett snöre, mm. inte den blekaste. Ibland har de fått någon, någon 20 eller en, en lapp och så får de betala sin grej själv mm. i butiken. Mm. Eh, men det är ingenting som kommer kontinuerligt på det sättet. Nej. Men det är väl ungefär någonstans här jag själv bildar mig en uppfattning. Nu borde vi börja. Mm. Det är kanske nu det också kommer mer frågor som är relaterade till ja, pengar? Ja, och lite kopplingar till matematik och skola. Mm. Min äldsta börjar i skolan ute i hösten, mm. och då kanske det blir lite mer att man förstår det här med plus och minus, mm. att pengar försvinner, pengar kommer. Mm. Jag tänker bara högt, jag vet inte om det är så. Nej, men det är jättefina jätte, äh, tankar. Vi vet ju att faktiskt att skapa barn relation och, och äh, inställning till pengar just i 5-7 sju års sjuårsåldern. Eh, och då är det väl jätteklokt att som förälder vara redo eh, och faktiskt börja ta den här, det här pengapratet mm. eh, när barnen är mogna för det. Exakt. Eh, så jätteklokt, och det där med just, vi får jättemycket frågor om just veckopeng. Mm. Eh, när ska man börja, hur mycket ska barnen få? Mm. Eh, ja, och där är väl kanske ett bra tips att, att se lite vad gör andra runt? Mm. din familj, mm. eh, så att man någonstans också kan prata med grannar, klasskompisar. Eh, ja, så att det blir en fin start, så att det inte upplevs som orättvist eller jo, men eh, precis. svårt att relatera till för att ingen annan så har det. Så är det. det. Samtidigt tänker jag att vi alla någonstans har olika förutsättningar. förutsättningar. Mm. Eh, jag som är ensamstående, mm. där är, jag, jag tänker att man man pratar väldigt mycket om pengar, att det här är det jag kan ge utifrån mm. våran situation. Ja, men då finns det de kanske med väldigt höga inkomster mm. eller att man är två eller att man bor billigare eller kör dyra bilar. Då kanske de har valt att prioritera eller kan lägga på ett annat sätt. Och någonstans tänker jag, världen är inte rättvis. Ja, man har olika förutsättningar eller gör olika val. Och jag tycker det, det är ingenting konstigt. Och Det är väl jätteviktigt att lära sig den barn just det. Eh, att utifrån sin egen situation så behöver man prioritera eh, och ta beslut. Eh, upplever du att eh, det är svårt för dig att ha just den, det pratet med dina barn? Um, jag tror inte vi har kommit så långt än i det pratet. Men jag tror den verkligheten kommer bli nog mer tydlig kanske i skolåldern när man börjar jämföra på ett helt annat sätt. Man är ganska skyddad i sin lilla småbarnsbubbla någonstans, där man inte har någon uppfattning om, om omgivningen, på säga, med mm. både intryck från, från barn i, som är äldre mm. eller sociala medier. Mm. Eh, Sånt kommer ju också som... Mm. Ja, det, det är på gott och ont, mm. lite grann. Mm. Eh, så att det, det, är, det är lite orosmoln, men jag försöker att inte tänka på det. Nej. Det är ett problem för <laughs> framtiden. <laughs> ja, och, och med... Så du, vi pratade lite om, om sociala medier och idag så står ju föräldrar inför en helt annan verklighet än ja. våra föräldrar gjorde. Mm. Eh, barnen lever stora delar av ja. sin vakna tid på nätet, mm. eh, i virtuella världar, mm. eh, i spel. Eh, och även om... Om de här spelen kanske initialt var gratis att ladda ner mm. så har de allra flesta möjlighet för köp i ja. spelen. Mm. Um, och det där upplever jag i vart fall som lite stressande. Mm. Eh, hur tror du att du kommer tänka och resonera runt det? Alltså jag hoppas ju någonstans att det inte är, att jag inte har sådana barn som har ett sådant intresse, mm. eh, utan jag försöker leda in kanske lite mer på idrottsvärlden mm. som är kanske min, ja det, det jag tycker är roligt, mm. för det, det främjar hälsa och socialt umgänge och mm. en, en förståelse lite kanske för lagsporter, mm. men det där är ju ett önsketänkande, det kommer säkert inte bli så, mm. eh, men den dagen, den sorgen, och då får jag väl ta det då, tänker mm, jag. Mm. Och det, ja, jag. Jag tror att föräldrar idag eh, behöver tänka på ett lite annat sätt. Mm. Det är inte lika självklart. Eh, och även om det är självklart för barnen att de lever i den här världen och förstår mm. eh, värdet av de digitala pengarna så är det kanske svårt för oss föräldrar mm. att riktigt hänga med. Och hur... Ska vi då kunna förklara om vi inte själva riktigt har förståelsen? Precis. Ja, och där försöker jag tänka också att ja, man har ju en erfarenhet av det kon kontantsamhället. Mm, och någonstans måste jag också tänka att ja, vi lever i en digital värld mm. som man själv inte fick uppleva. Så det gäller att hänga med lite grann i hur det introduceras och hur, eh, hur, hur barnen blir introducerade så man verkligen hänger med i, i samma tänk, som man har den förståelsen. Eh, för skärmtid var kanske inte existerande på, på det sättet heller, om man nu tänker då digital skärmtid, pengar, alltså det, världen är förändring. Mm. Vad tycker du är de viktigaste aspekterna eh, runt ekonomi som man som förälder borde börja prata med sina barn om? Kanske lite grann det här med pengars värde. Vad mm. innebär det? Vad, vad är pengar? Vad mm. kan man göra? Vad är det man vad är syftet med pengar? För pengar egentligen är ju inte pengar är bara pengar, mm. men pengar kan man göra saker av. Mm. Eh, så att förmedla det där på något slags pedagogiskt bra sätt, för mm. någonstans är ju pengar tid och så vidare. Mm. Eh, så det är klurig fråga, men någonstans mm. där med förståelsen och, och att man har respekt då för vad pengar kan göra, mm. eller vad pengar, eh, eller om man inte har pengar, vad man inte kan göra. Mm. Så lite Ja men precis, koppla pengarna till ett värde, mm. eh, till en aktivitet eller till en... Eh, och också kanske sitta ner och prioritera tillsammans med barnen. Vad är viktigt för oss? Precis, och just att det här, få välja ibland. Okej, okay, men jag kan mm. inte köpa den och den, men mm. du kan få välja i alla fall. Mm. Så att de vet att det, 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 man vill ju överösa såklart, mm. men någonstans måste man också ge den förståelsen, även om man kan, tänka mm. För det skapar ju en, en grund till förståelse mm. av pengar. Jag tror att det är svårt för föräldrar? Idag har ju många eh, ganska goda ekonomiska förutsättningar. Mm. Eh, vill, som förälder så vill man ju eh, skämma bort sitt barn. Ja. Det där är ju också en lite lurig fälla, mm. tänker jag. Jag brukar vända på lite grann på att, att barn kommer i slutändan... Tänka, alltså, de kommer minnas minnen och tiden. Och jag försöker någonstans att tänka att okay, investerar jag då den tiden istället för då, eh, en, en leksak, så kommer de minnas tiden tillsammans. Eh, andra kanske inte tänker på det sättet, mm. men jag tänker så i alla fall. Och sen struntar jag i vad alla andra gör. Det är jättefint. Så gör jag. Upplever du eh, att du och din pappa till barnen har olika ekonomisk uppfostran? Ja, men vi kommer ju såklart från olika eh, familjer och har då en eh, ja, men, olika förståelse för pengar och så vidare. Men det har ju aldrig varit ett problem eller inte är ett problem på det sättet någonstans. Så det har alltid funnits ett ek ekonomiskt tänkt med både inflöde och utflöde av mm. pengar. Mm. Så det är ju bra. Mm. Mm. Så det är inte så att barnen spelar ut er? Eh, de är nog för små, de har nog ja. försökt, fast kanske inte just i ekonomi och pengarfrågan än, men det kommer väl också. Ja. Eh, men där tänker jag att det är en god kommunikation eh, och att, att man faktiskt lyfter luren eller skickar, nu, nu har det här hänt eller ja. hur, hur tänker du kring det här och så vidare, så att man i alla fall... Eh, sa, ja, mm. precis. Mm. Klokt. Eh, att du har ett stort ekonomiskt intresse, det har jag ju förstått här. Mm. Eh, men du har ju också ett stort intresse för just sparande och börsen. Hur kommer det sig? Ja, men det blev som ett naturligt steg tror jag, från att gilla då pengar och ekonomi. Och då börjar man ju som se sig runt, vad va, va finns mm. mer? Det måste finnas något mer. Och då blev ju börsen som ett, ett naturligt steg. Mm. Eh, hur då jag kan få pengarna att växa, förutom det jag lägger undan. Wow! Mm. Det, det, går, det, det finns ännu mer och det kan bli så här och det blir som en liten wow-upplevelse. Man pratar ju ofta om ränta på ränta-effekten. Vad är det? Ränta på ränta är väl egentligen, sammanfattningsvis kan man säga att om du investerar 100 kronor till exempel året och så har du en, en 10-procentig avkastning det året, då går du därifrån med 110 kronor. Och så har du, kommer du med år, år två, då har du 110 kronor och så pytsar du in en hundralapp till. Då har du plötsligt 210 kronor och så har du en 10 i avkastning. Och sen byggs det där upp som en, man brukar säga att som en snöbollseffekt. Att mm. Den här snöbollen blir ju som större och större ju mer kapital som växer. Mm. Så den liknelsen tycker jag är jättebra. Fint. Vi vet ju att det är jättesvårt för många med just den här typen av ekonomiska begrepp. Eh, man gör undersökningar och studier, så brukar det visa sig att ungefär en tredjedel eh, av svenskarna faktiskt eh, inte riktigt har koll på den här typen av ekonomiska termer. Mm. Eh, får du mycket frågor eh, av dina följare runt just den här typen av eh, frågeställningar? Ja, men det där är egentligen varför jag öppnade upp mitt Instagramkonto, för jag tyckte att det saknades den här pedagogiska biten kring börsen, investeringar, privatekonomi mm. och så vidare. Det är mycket hokus pokus och det är så svåra termer och mm. hur, hur ska man förmedla då ett sånt här ganska så komplext ämne på ett lättsmält mm. sätt. Och då tänker jag, nej men jag är nog, det, det här är nog min grej, att försöka att dumma ner det på ett sätt som gör det lätt att förstå för de som inte har läst någon ekonomikurs eller varit insatt mm. i börsen överhuvudtaget. Så någonstans där tror jag att det är min styrka i just mitt Instagramkonto. Oh, det är så lätt att förstå vad, vad du skriver och, och säger, nu har jag äntligen fattat, uh. kanon! Uh. Pratade ni mycket om pengar hemma när du växte upp? Mm, pengar pratade vi väldigt mycket om, inte börs och investeringar, men Nej. i alla fall att man får den här förståelsen för pengar. Mm. Eh, att man får välja, prioritera, varför man åker till jobbet. Jag har ju alltid sett mina föräldrar åka till jobbet varje dag, måndag till fredag. Eh, och, och varför de är borta. Mm. Och att man får då prioritera på, på semestrar. Eh, precis som jag försöker göra med mina barn någonstans. Mm. Så där har jag kanske då Eh, vad säger man, grundkunskapen. Mm. Eh, och det är ju mycket gratis, så mm. tack mamma och pappa! <laughs> <laughs> ja, men eller hur! Är det? Eh, vad har du för tips för de som vill lära sig men kanske inte har så stort intresse? Ja, nej jag skulle säga, nej, men följ mig på Instagram så löser en det sig. <laughs> <laughs> nej men att det ska vara lätt att göra rätt, att det, ska vara, att det inte ska vara så mycket tabu. Ja. Och det är också att jag är väldigt transparent med min ekonomi mm. och jag visar då att jag det är inte några stora summor pengar som kommer in på kontot och att jag har höga mm. utflöden, men tänk på det här sättet så att man mm. då förmedlar att ja, men man är någonstans, man är ensamstående, det finns fler ensamstående mm. där ute, det finns de som är då i sjukskrivning, eller till och med då pensionärer, mm. eller de som är föräldralediga. Alltså, mm. Om jag kan, men om, om, om då Sandra kan, ja men då kanske jag kan också. Mm. Att man är den här typiska vanliga människan. Ja, det gäller att utgå från sin egen situation, eh, göra sin budget, sätta sina prioriteringar och så, ja, spara in på det man kan, men njuta av det man vill. Ja men just att Mäka hitta den, den här balansen också, det är ju det. Mm. Mm. Klokt. Eh, vi vet ju att väldigt många faktiskt litar på ekonomiprofiler. Mm. Eh, vad tycker du att du har för, eh, vad ska man säga, då, ansvar som influencer, ekonomi-influencer, eh, gentemot dina följare? Nej, men jätt, jätte, jättemycket. Eh, och, och det är väl någonting man får brottas med. Liksom, ja, min moraliska kompass kanske pekar på ett, annat sätt, på ett annat sätt jämfört med vissa av mina eh, kollegor får man väl mm. säga där ute, mm. att jag avstår ju till exempel att eh, göra samarbeten med eh, vissa personer eller bolag eller reklamsamarbete, för jag vet att men det här är direkt olämpligt mm. för min följarskala. Mm. För min följarskala det är en, eh, den typiska nybörjaren på börsen eller att mm. man har precis klivit in på börsen eller vill lära sig mer. Och då är det för mig i alla fall väldigt oschysst, mm. eh, eftersom man då någonstans, folk litar på mig. Mm. Eh, Faktiskt. Så mm. det är ett stort ansvar, mm. och det tycker jag man ska ha med sig också när man öppnar upp ett sånt konto. Mm. Får du mycket personliga berättelser? Mm. Jättemycket. Så det, det är också... En, det, det, är, det är en belastning samtidigt som det är inte ett nöje, men att man har då det förtroendet att, att folk vänder sig till mig och säger att jag har aldrig berättat det här för någon men mm. på det här sättet där, kan du hjälpa mig? Mm. Eh, och det är ingenting som jag sprider vidare eller på, på något vis eh, röjer för någon annan, utan de ska veta att de har det förtroendet mm. till mig. Mm. Och, och det känns jätteroligt faktiskt. Mm. Eh, men det är tragiskt ibland vad man får höra. Mm. Det, men det är ju fantastiskt fint att du tar dig den tiden mm. eh, och att det finns någonstans eh, att vända sig. Man pratar ju ofta om att eh, det kan vara smart att använda sig av mål för att öka motivationen mm. eh, generellt i livet, mm. men också såklart när det gäller sparande eller investeringar. Mm. Eh, jag vet att du jobbar ganska mycket med just att sätta upp mål. Mm. Hur har dina tankar eh, runt det gått? Ja, Var det jag, naturligt? Det här är en, en av mina jag menar, hur det här, stora, eller min, lättaste egenskaper på det sättet, att jag, jag följer upp mina mål och det mm. följer mig väldigt naturligt att, eftersom jag är väldigt målmedveten och, mm. och jag hittar då strategier för att jag ska just nå mina mm. mål. Eh, och jag är ödmjuk för att säga också att det kanske inte är för alla, mm. men jag uppmanar ändå de flesta att prova det. Mm. Eh, och jag tror den st största, eller en av de, vad säger man, de, de fel som personer gör när man sätter upp mål, att de blir väldigt luddiga eller okonkreta. Det, det går som inte att eh, följa upp. Ett typiskt exempel är väl, eh, ja men jag ska börja äta bättre. Mm. När har jag uppnått det målet då? Mm. Vad, vad är bra? Mm. Eller jag, jag ska bli bättre på ekonomi. Bättre än vad, till skillnad mm. från, då kanske det kan vara bättre att bryta ner, så att jag ska läsa en ekonomibok, mm. eller jag ska äta grönsaker två till två måltider om dagen, mm. så att man, det är någonting som är greppbart och konkret. Mm. Så att man, ja, men jag, jag fixar det här, mm. så att det inte blir någon slags luddig, ja, för då trött, jag tröttnar då i alla fall, mm. när man inte vet, när det inte är konkret. Så kortsiktiga mål kanske, nedbrytbara mål som man kan sätta en bock i kanten. Ja, för då håller man någonstans gnistan uppe. För är det så att det, man sätter Smart. upp ett mål på 25 år, åh oh, mm. 25 år, det mm. är så lång tid, man, för man har inte det tålamodet, mm. det är få som har det tålamodet. Ja, Utgå ett halvår eller ett år, eller vad som då är lämpligt. Mm. Och det ligger väl också lite i tiden, vi har vi bl blivit mycket vanare vid snabba kickar. Man scrollar igenom mm. flödet i våra sociala kanaler. Man förväntar sig en snabb tillfredsställelse. Mm. Mm. Så koppla dina mål också utifrån det sättet vi faktiskt lever mer och mer på idag. Exakt. Mm. Idag så är ju många, vi pratade lite om det i början, generellt kanske lite oroligare över sin ekonomi än man var för ett par år sedan när det pekade spikrakt uppåt mm. för många. Eh, vad ska man, hur ska man tänka och vad, skulle, vad kan man göra om man börjar få det lite tajt nu i sin ekonomi? Ja, det beror på hur tajt man kanske har kommit, men jag nu inbillar jag mig någonstans att man kanske ändå finns lite rymd mm. eh, och luft kvar ekonomiskt sett. Och då tänker jag lite grann jag menar, i framtidsprognoser. Vad, vad kan jag förvänta mig här framöver? Mm. Ponera nu att man tittar då på, på, si, eh, på sitt konto och säger, men oj, jag har ingen buffert eller mm. jag, jag har in, inget särskilt konto för mm. kommande räntehöjningar på mm. 4, 4,5, 5 procent. Då kan det vara läge att börja pytsa in en liten slant varje månad och dra mm. kanske, att dra in då ut lunchen till förmån för att, nej men jag måste nog sitta på lite mer likvider för i värsta fall så kan man inte betala sina räkningar och Nej. där vill vi inte vara. Nej. Vad är dina bästa sparmål då? Folk är ju väldigt imponerade över hur låga matkostnader jag har så där mm. har man otroligt mycket att spela på om du väljer då, för det betyder inte att du ska äta sämre, det är inte det det handlar om, utan du kan köpa kvalita kvalitativa eller kvalitetslivsmedel mm. om du håller ögonen öppna i livsmedelsbutiken mm. på kam kampanjer mm. och så vidare. Tillbaka med den där röda lappen. Ja, ja men precis, för sånt är det någonting du kan styra och kontrollera eh, på samma sätt som du kan då förhandla din ränta mm. eller du kan eh, se över ditt, eh, ditt elavtal, dina försäkringar, eh, mobilabonnemang. Man kanske inte behöver 25 gigabyte per månad utan det kanske räcker med vad det nu kan vara. Om man ständigt uppkopplat mot fi, wifi till exempel. Mm. Så just de här rörliga kostnaderna, de, de kan man jobba väldigt mycket med. Eh, och så brukar jag tipsa lite grann om att om, för de som då har bil till exempel, att man inte åker ett ärende när man väl tar ut bil, utan man, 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 man planerar då sina ärenden. När du åker till jobbet, då kanske du handlar på vägen hem mm. eller dit och så vidare, mm. så att man inte då behöver köra de här, här korta sträckorna, för det blir många slantar i slutändan. Klokt. Jag tänker att vi avslutar med ett litet ekonomiskt peptalk. Mm. Ehm, så, vad är dina absolut bästa tips för att man ska få en balanserad privatekonomi? Att hitta den här balansen mellan att, att leva och investera. Mm. Ehm, och det är ju en konst såklart. Ehm, och jag tänker att men, börja öva, för mm. man kan inte vara bra på någonting som man aldrig har gjort förut. Det brukar jag säga, att om någon säger, ja, men ska du göra det där? Ja, jag ska göra det, här. har du gjort det? Nej, men jag, jag får öva, för då blir jag bättre. Mm. För då, många frågar, kan du det där? Nej, inte än, men snart. Ja. Uh, så, så det får man väl falla tillbaka till, öva att hitta balansen då mellan investera inför framtiden, men någonstans också att ja, men vi lever här och nu. Mm. Eh, och där har ju alla sina personliga saker vad man, som höjer livskvaliteten. Mm. För någon kanske det är då eh, att käka ut lunch med, med sina kollegor en gång i veckan. En annan, då kanske det är då en ett, ett, ett streamingtjänst, för man, är, man gillar att lyssna på musik. Mm. Men man kanske inte kan göra allt, men prioritera det som mm. du värdesätter högst. Mm. Klokt! Tusen tack för att du ville vara med oss här idag. Ja, men tack själv.